Det man ser här är tryckkurvorna och flödena här nere. Trycken rör sig mellan ungefär 20 till 150 bar i de olika. Och den mest extrema är givetvis den sista. Vi kan titta in här först på hur pre-pressure görs i det här systemet. Här har vi de första 150 millisekunderna efter roboten skickar Ganon, som är här, den här blåa signalen. Den roboten skickar alltså Ganon, och då har vi 150 millisekunder på oss innan pistolen ska öppna. Vi har 5 bar som tryck vid Gun-off, och här ser vi nu att vi ska upp till 60 bar. Limsystemet då accelererar med full hastighet 20 milliliter i sekunden under ungefär 50 millisekunder. Och där lägger sig trycket och väntar. Vi ser här att pistolen öppnar, trycket sjunker lite. Du ser att den drar igång och håller trycket. Om man tittar sen på när man ska upp till högre tryck, titta början på den här, så ser vi här att då ska trycket upp. Här är det ungefär 150 bar. Här kommer tryckkurvan som beror på TCP-hastigheten. Här får nu doseraren accelerera under en längre stund. Den går med, eller köra med full hastighet under en längre stund. Så här går den med 20 milliliter i sekunden upp till 140 bar ungefär. Sen på grund av att roboten håller på att accelerera här så ökar bör-trycket. Allt detta styrs av robotens hastighet. Om vi zoomar in lite här på den här sista, så ser börkurvan ut på det här sättet. Vi har här nere ett börflöde och en estimerad flöde genom munstycket, som är den här kurvan. Här kommer det flödet och sen så följer det den kurvan där. Börvärdet här ligger lite före, för att systemet ska hinna ställa in sig. Här ser vi då att när trycket ska sjunka så måste doseraren backa fortare än vad pistolen sprutar ut. Så här backar doseraren med ungefär 6 milliliter per sekund och accelererar igen. Så börflödet här ska vara ungefär 7 milliliter i sekunden som mest och ungefär 0,5 milliliter i sekunden som minst. Och här är den beräknade flödet genom munstycket. Det här är alltså styrsignalen till doseraren, och det här är doserarens R-hastighet. Den är uppe i 18 milliliter ungefär i sekunden här. Nej, men man får titta. Kolla den lilla framåtkurven. Kolla här. Hur rakan går det? 5 millimeter i sekunden. Nu ska den snart dra iväg här. Sen så la jag 800, här var samma som förut. Jag ser den, och den här är väl också samma. Nej, där är det. Där stannar jag från 800, den här är väl också samma. Nej, där är det. Där stannar jag från 800 till 5. Hämtar mycket fladder här nu? Va? Hämtar mycket fladder där då?